Välkommen till Telenor, Sala med Sanna. Ja, det var Anton Magnusson. Var det, hej. Var det Telenor jag kommit till? Ja. För jag funderar på att gå över och använda er som operatör för hela hushållet. Ja. För hela familjen så att säga. Absolut. Då skulle jag höra först om det finns möjlighet att spärra vissa nummer. Det vi har som man kan spärra, det är ju till exempel betalnummer, men det är ju rent generellt. Jag skulle vilja spärra BRIS. Ja. Det skulle jag gärna spärra. Sen finns det kvinnojouren också, att det ska inte gå att ringa dit heller. Nej. Sen vet jag inte, hur är det med 112? Går det att spärra? Nej, det går ju aldrig att spärra någonstans, utan det måste ju vara, det är ett öppet nummer. Det är ett öppet nummer. Skulle man då kunna baka in det så det blir ett helt för hela familjen då, som man har fast telefon och även mobiltelefoner. Men då är det väldigt viktigt att både BRIS och kvinnojouren är Nej, vi kan inte spärra sådana nummer dessvärre. Det går kan inte. Nej. Då får jag titta vidare och se hur marknaden ser ut. Men jag får tacka så mycket för hjälpen. Ja, tack själv. Tack. Hej. Hej.